Enrico, det är Morgana här. Du kom aldrig ikväll, så jag vill bara höra var du tog vägen. Vi skulle ju träffas där innan. Men du kan väl ringa mig när du hör det här. Jag saknar dig och önskar dig. Puss, hej. Hej Emily, det är Morgana. Hej. Jo, det är bra. Jo, det gick bra ikväll. Ja, men det var kanske inte så mycket folk, men det var en härlig stämning och det gick bra, tycker jag. Jag måste bara, har du sett var Rico är någonstans? Jag har försökt få tag på honom hela dagen och han svarade inte i telefonen och vi skulle träffas ikväll på konserten. Jaha? Nej, det är okej. Jaha? Vad sa han då när han ringde? Okej. Okay. Ja, nej, men han dök inte upp. Ja, det är märkligt, men om du träffar honom så be han att han ringer mig, för att jag blir nästan lite orolig. Ja. Nej, jag ska bara ta det lugnt, ska läsa en bok och kanske ta ett glas vin eller så. Lugna ner mig lite grann, det har varit mycket. Mm. Ja, ha det bra. Puss, hej. Ugh.